då ska vi gå igenom baksida axlar med gummiband. Och för den här övningen så använder jag de mjuka handtagen. Träder igenom händerna och greppar en bit in på gummibandet så att jag har lite motstånd att jobba med här. Ställer mig med stolt position i kroppen, armarna rakt framför bröstet. Och sen drar jag isär gummibandet åt sidan och håller emot på vägen tillbaka. Drar det till sidan, håller emot. Samma här, försöker hitta ett litet knip i baksida axel när jag är i det yttre läget. Och sen håller jag emot på vägen tillbaka. Tänk på att spänna magen så ni inte hamnar i för mycket svank här. Utan spänn magen, stolt hållning. Och isär. Nu valde jag att greppa med tummarna inåt. Man kan även testa att greppa med tummarna utåt. Det kanske känns bättre för dig. Samma sak, isär och tillbaka. Hitta det lilla nypet i ytterläget. Och här jobbar vi ganska många repetitioner. Så jobba med att hitta uthållighet och den här lite goa brännande känslan i baksidan av din axel.